Så de flesta känner nog till att det redan finns en internationell kvinnodag. Det som de flesta kanske inte vet däremot är att det också finns en internationell mansdag. Den är på den 19 november. Och syftet med den internationella mansdagen är att prata om problem som är mer specifika för just män. Som till exempel att män tar självmord i högre grad än kvinnor, att mäns företag oftare går i konkurs och att män utgör en stor majoritet när det kommer till arbetsskador och dödsfall på arbetsplatser. Så, den internationella mansdagen är på den 19 november. Och vad gjorde Nyheter 24 då? Jo, de la upp den här artikeln där de vill tacka alla män. Och listan lyder så här. Tack för att ni fortsätter tjäna mer än oss kvinnor. Tack för att vi får jobba gratis 66 minuter om dagen. Tack för att ni fortsätter att jobba för att sexismen i samhället lever och frodas. Tack för att ni tar er friheter på krogen och kladdar oss på brösten, rumpan och mellan benen. Tack för att ni ständigt reproducerar den stereotypa mansrollen som skadar både er och oss. Tack för att ni äcklas av att vi ammar offentligt fastän ni själva har blivit ammade. Tack för att ni kissar offentligt och för att ni alltid träffar toasitsen när ni kissar. Tack för att ni säger lilla gumman när ni känner er i underläge. Tack för att ni har gjort oss rädda för att gå hem ensamma. Tack för att ni får läkarvård medan vi bara får goda råd. Tack för att ni gör det svårt för oss att vilja jobba med yrken som domineras av män. Och tack för att ni säger åt oss hur vi ska bete oss, klä oss och sminka oss. Så enligt Nyheter 24 är det alltså mitt ansvar hur och var andra män väljer att pissa. Jag har alltså ett personligt ansvar för vad andra män väljer att göra med sin penis. Jag kan tydligen bestämma över det. Om det ändå vore så väl. För då hade jag äntligen fått spela in Poor Little White Boy 3. Lägg märke till att det är en uppföljare. På en uppföljare. Det är alltså mitt fel som individ att andra män tafsar på kvinnor. Och jag är även ansvarig för de usla jobbförhållanden som vissa kvinnor har. Trots att jag tillhör underklassen och inte direkt har någon institutionell makt i samhället överhuvudtaget. Jag är ett sossfall. Hur fan är jag ansvarig för vad som händer andra kvinnor som faktiskt har ett jobb? Snacka om att sparka uppåt där. Om någon hade skrivit en sån där lista med invandrare istället för män så hade de blivit uthängda som rasist och näthatade av Nyheter 24 direkt. Här är en lista gjord om invandrare. Tack till alla invandrare för att ni går på socialbidrag. Tack till alla invandrare för att ni begår brott. Eftersom majoriteten av alla fångar i svenska fängelser är personer med invandrarbakgrund så kan vi lika gärna avrunda uppåt och lägga en kollektiv skuld hos alla med invandrarbakgrund. Precis som vi gör med män. Tack till alla invandrare för era gruppvåldtäkter och överfallsvåldtäkter. Tack till alla invandrare för att ni inte tar avstånd från ISIS. Tack till alla invandrare för att ni kallar tjejer för horor. Tack till alla invandrare för att ni klär er i lakan. Tack till alla invandrare för att ni slår era barn. Tack till alla invandrare för att ni skär sönder fittorna på era barn. Tack till alla invandrare för att ni tvingar era barn att gifta sig med 50-åriga gubbar när er dotter bara är 12 år gammal. Och tack till alla invandrare för att det nu finns militanta islamister i Sverige. Vi vet ju att det aldrig skulle ha hänt ifall det bara bodde vita svenskar här. Tycker du att det där var en rättvis bild av verkligheten? För det är inte jag. Det är nämligen inte logiskt att övergeneralisera. Det är känslomässigt. Och retoriken som förekommer bland Nyheter 24s reportrar är precis samma retorik som förekommer hos Feministiskt initiativ. Behöver jag ens argumentera för att det är allting annat än objektiv media? Den goda feminismen inkluderar gärna män i kampen för jämställdhet. Den pekar inte ut dem som förövare och sen för samma retorik som Adolf Hitler gjorde om judarna. Med det sagt, låt oss gå vidare till de andra skälen till varför Nyheter 24 suger balle. För att de tycker att det är rasistiskt att klä ut sig till en indian på Halloween. För att de tycker att en dokumentär som handlar om en man måste innehålla mer än 3 kvinnor. För att såna här artiklar inte är någonting utöver det vanliga. Det här är en helt annan artikel om ett våldtäktsfall där mannen gick fri. Det var en väldigt hemsk händelse. Och Irena Pozar skriver: Jag vet inte hur jag inte ska hata män.
och de strukturer de idag ständigt befäster. För att de inte vet vad ordet sexism betyder. För att det här är en seriös fråga enligt dem. Är alla män mansgrisar? Kolla på resultatet förresten. Det är ju helt jävla sjukt att det ens finns 300 pers som svarade ja. För att de tycker att det här räknas som näthat. Han som styr Nyheter 24 är ju helt jävla pantad. Medan de själva publicerar artiklar som den här. Och det här. De är alltså emot näthat så länge det händer människor som har rätt åsikter. Det är bara helt otroligt att den här pundiga sidan som sprider hur mycket manshat som helst ska påstå att de är på något slags högre moraliskt plan när det kommer till hat. För trots allt deras extremfeministiska vänsterradikala snack så anställer de en människa som är dömd för kvinnomisshandel och sexuellt ofredande för att skriva militanta skitartiklar om så kallad jämställdhet. Fria Tider beskriver hur han har blivit dömd för sexuellt ofredande efter att han tafsade på en kvinnas könsorgan under en bussresa. Det var 2011. 2012 så tog han stryptag på en tjej inne på McDonalds och därefter spottade en hamburgare i ansiktet på henne och en annan kvinna i närheten. Och sen slog han en av kvinnorna i ansiktet med en örfil alltså. I polisförhör så skyllde han sitt beteende på att han hade druckit mycket och var berusad. Nu kommer det som är riktigt jävla kul. I sin artikel om en mansfri månad ute på krogen så skriver han: män överlag är svin. Ursäkta mig. Det här är för mycket. Det är för mycket. Det är ingen hemlighet. Berusade män på krogen däremot, de är monster utan dess like. De tafsar, ryter, förgriper sig på och drogar ner tjejer. 98% av de som misstänktes för sexualbrott under 2013 var män. Ofta sker det i sammanhang där männen är påverkade av alkohol. Det börjar bli tröttsamt att lyssna på killar som ursäktar sig med att de har druckit för mycket. Är inte det precis samma ursäkt som han använde när han förhördes av polisen? Det här är helt jävla otroligt. Det finns vissa människor som kommer att säga att Fria Tider går ju inte att lita på. Det är ju en sån där invandringskritisk sida. Och de människorna är väldigt välkomna att göra precis samma sak som jag gjorde. Gå in på Lexbase själv och kolla upp ifall det stämmer. Hans namn finns ju där i alla fall, även om man inte är medlem. Jag är medlem där dock, och jag har läst domarna mot honom. Nu vet jag vad vissa tänker. Han kanske har förändrats. Hur går man från att spotta mat i kvinnors ansikten till att bli radikalfeminist? Jag tänker inte säga att det är omöjligt. Jag känner inte honom. Men jag blir skeptisk, och jag ska förklara varför. Se, allt det här får mig att tänka på en väldigt gripande historia jag läste på Chang Fricks blogg för ett tag sedan. Där han berättar hur han var den enda zigenaren i sin lilla skitby och hur alla i klassen mobbade honom på grund av hans ursprung. Det var både killar och tjejer, men absolut värst var tjejerna. De skulle regelbundet berätta för honom vad som var fel med honom och hans utseende, och standardrepliken var att han skulle åka hem till Polen. En dag i skolan så skulle de ha ett antirasistiskt projekt där temat var att alla är lika mycket värda oavsett bakgrund. Och klassen delades upp i grupper som alla skulle diskutera och sen presentera sina slutsatser om hur man bäst motverkar mobbning. Och precis samma tjejer som dagligen talade om för honom att de inte ville ha honom i klassen, följt av "Ska du inte flytta hem till Polen igen?" stod längst fram i klassrummet och talade vitt och brett om hur stolta de var för att ingen rasism eller mobbning förekom i klassen. Och vad de skulle göra ifall de såg någon mobba någon annan. Jag kan relatera lite till det här, för i min erfarenhet av skolan så har en klassstödjare aldrig riktigt fungerat som en klassstödjare. Det är snarare bara en fin titel som man tar sig an så att man kan liksom sätta den på sitt CV efter skolan. Men allt det här påminner mig om Kapten Klänning.
Du vet, den före detta polischefen som var känd för sitt engagemang inom feminism och genusfrågor. Och sen kom det fram att han hade våldtagit flera unga kvinnor och han dömdes för grov våldtäkt, köp av sexuella tjänster, misshandel, koppleri och så vidare. Däremot friades han vad gäller våldtäkt av barn som inte ansågs styrkt. Det finns någonting att tjäna på att vara den där goda, antirasistiska, solidariska feministen. Och vi har det här fenomenet inte bara i vår skola och media och politik där folk blir professionella empatisörer, men även i hela vår avskyvärda människoart. Det här är nämligen samma sak som präster som utåt predikar avhållsamhet, men i smyg så knullar de barn och har stora orgier. De antar rollen av en helig ofelbar jävel bara för att kunna främja sin karriär. Bara för att kunna ha en bra image utåt. En sak är i alla fall jävligt säker. Den som leker duktigast och heligast, den som jämt säger åt alla andra att rätta sig i ledet, det är den personen som man har mest anledning att vara skeptisk mot. Det är inte den som slänger ur sig ordet neger lite här och där. Det är den som vill visa hur duktiga de är genom att hytta finger. Det är den som använder ordet solidarisk oftare än vad de tänker på sex. Sammanfattningsvis så är Nyheter 24 en riktig jävla skitblaska.